Jag är tillbaka på Tekniska museet för ännu ett avsnitt av Nils Prylar. Jag vet dock inte riktigt vad jag är eller vad Nils är, så vi får väl se hur det slutar. Ja, det är vi som är i Stockholm med klassiska hits från 60, 70 och 80-talet. God eftermiddag. Tre låtar med... Så, det är bra för det här för att du får sticka. Ja, kom igen. Nu har vi kommit fram till en bil, Sveriges första bil. Oj. Som var på utställningen här ute, alltså i närheten av Tekniska museet 1897. Det är en trehjulig Léon Bollée från Paris. Och han heter Léon Bollée som tillverkaren. Hans föräldrar gjorde kyrklockor, han själv gjorde räknemaskiner, men ändrade produktionen till bilar istället. Då. Och så köptes den här in då. Gick i 60 km i timmen. Och då sitter liksom, ja, Henning Forslund heter han som köpte den i Sverige och tog hit den, visade upp den. Med stora smällar åkte han omkring och skrämde hästar i Stockholm. Och så sitter han här och sen gjorde han alla möjliga grejer, tjänade en del pengar. Skjutsade hem många unga damer ifrån restaurang Rish på Strandvägen och sånt där. Men då är ju problemet att man hade ju tävlingar med såna här också. Man åkte Stockholm-Uppsala eller Paris ut till Normandie och tillbaka igen. Det var liksom stora tävlingar. När man liksom vansinnesåkte nästan. Och då är det ju som så att tidningarna förstår ju att det här är livsfarligt. Så att de ställer upp höga priser. Så var det både i London och Paris. Och sen gällde det att stå med tidningen. Fotograf och journalist stod vid svåra passager där olyckorna hände. Då blev det bra omslag. Alltså det är, och så levde både pressen och hela Grand Prix. Alltså det är ju de som börjar på det här sättet. Redan då. Redan då är det. Men andra olyckor hände också, om vi nu ska ta upp sånt. Damerna som åkte där framme, de hade ju de stora stråhattarna med runt om knutet in. Och så fläddrade de här sakerna. Och åkte in i hjulen. Isadora Duncan, den sköna ballettdansösen, dog strypt. Nej. I en bil av en fin... fin textil runt hatten. Alltså det är helt vansinnigt, men sånt hände. Men låt oss inte tänka på detta nu, utan detta är en bensindriven bil som går på, det är en cylinder alltså, som driver bilen framåt, och nu sitter tändstift på, men då satte alltså ett silverstift eller platinastift eller något som ledde värmen bra, koppar kanske ibland, och så fick man värma det med en tändstick eller ljus under så att det glödde, och det var den glödningen som smällde till varje gång som den här kolven rörde sig och bilen åkte framåt då. Och här ser man två hjul som ni ser här, och så styr man åt vänster och så styr man åt höger, och sen kör bilen framåt då i någorlunda våldsam fart. Så, och här har vi växlarna då, så att man drar ut och så finns det liksom tre lägen som man kan växla om på det här sättet, och så kan man, ja, ni ser här hur man liksom kör växeln på det sättet där, och sen är ju kopplingen fantastisk, för att då har man liksom en spak till bakhjulet. Nu är remmen lös här, va? Men då har man en spak till bakhjulet, så bakhjulet åker framåt, hjulen åker ihop, och då blir plattremmen som ligger bak på bakhjulet, då blir den lite slapp, och då kan man växla. Alltså kopplingen gör att axlarna närmar sig varandra och remmen blir slapp. Det är briljant och helt vansinnigt. Briljant. Men man övergav den idén i varje fall. Så att det här skrattar vi åt nu, men det här är liksom början på bilismen, och det är ju helt fantastiskt att det här liksom satte igång en sån rörelse som har liksom påverkat oss så mycket då. Och det här blev en politisk diskussion också, speciellt i Amerika. Var bilismen bra eller dålig? Ja, det är bra, sa folk, för att då så får man ju något att jobba för. Då sliter man och jobbar, jag vill också ha en bil. Eller andra sa, det är farligt, för då kommer överklassen ut och ska titta på underklassen ute på åkrarna, och då blir det revolution. Underbart, tack Nils. Tack.